15.09 matet eller 14.09 matet. Och vilken eller vilka siffror kan du ersätta rutan med om avrundningen till hundratal är korrekt? Så har vi A där. Oj, så är det svart där. 4, 5. Sen ruta. Sen 1. 4600. Som sagt, det ska vara 600 där. Så det måste vara, vi kan börja med 5 där, 6, 7, 8, 9. Alla dessa siffror gäller. Ska titta på B. 3, 9 och sen ruta. Sen 9 är ungefär, och det var ungefär där också. 3900. Så den här måste vara, vi kan börja med 5. Nej, förlåt. 0 ska det vara. 0, 1, 2, 3, 4. Det blir, ja, det blir 3900, 3900. Ja, det blir så.